61 Orton eller 6134 rita en enkel graf som visar hur variabeln i uppgiften ändras med tiden. Din egen längd från födseln till din 50-årsdag, så har vi en börja med när man föddes, så sen ökar ju. Om vi tänker att det här är 2 meter. 2,0 meter. Så ökar ju längden och sen laddar ut den. Tyvärr. Så för mig i alla fall. jag kunde inte ha mer än 160. Mm. B. Jag kan ta en annan penna då. Annan färg. Hastigheten hos en bil som stannar vid ett stoppljus och sedan fortsätter. Så vi har till exempel 70, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 70 km i timmen, alltså hastigheten. Och här är tiden. Det kan hända att om man, det skulle hända en bil som stannar vid ett stoppljus. Så man kan sakta ner. Så stannar ju. Och sen fortsätta. Accelerera en tillbaka till 70 då. Om man säger så. Sen hoppas att det är bara 70. Men om det inte. Räcker till 90. Eller 110. Eller mer än så. Okej. Okay. Vi tittar på C. C säger så här. Temperaturen hos en djupfryst fiskgratäng som placeras i en varm ugn. Och sedan tas ut. Och då har vi temperaturen här, grader Celsius, och här är det tiden, fortfarande. Så till exempel om det är djupfryst så har vi minus 8, till exempel säger vi, så placeras så. Och sen har vi, ja, står här, och sen tas ut. Svalnar det. Så. Hoppas jag att det blir inte noll då. Därför kanske man vill. Om vi säger att den här är 25 grader. Så. Hoppas att det stannar i 25 grader då. Så där. Om man vill äta det. Äta upp. Lite verklighetsbaserat. Men om man vill låta bli igen så. Sätta in den i frysen igen så blir det minus 8 igen där. Så.